بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله. Idag vi avslutar sura Nisa och har kunnat lyssna på sura Maida, och vi kom en väldigt lång bit, det vill säga på slutet av just 6, och inshallah vi kommer börja just 7 imorgon, vilket innebär alhamdulillah att vi ligger 3 just framför Tarawih. Det vill säga att inshallah vi kommer avsluta 27. Så varje natt framöver nu kommer vi ha en juz. Så vi har, ni har varit, alhamdulillah, ni har haft tålamod och ni har kunnat lyssna, vilket har varit vackert bakom Hafizah. Men tänk att profeten sallallahu alaihi wasallam läste i en raka utanför Ramadan fram till sura Maida. Och idag på 50 raka så har vi lyssnat fram till det. Profeten, det profeten läste i en raka, vi har lyssnat det i 50 raka. Trots det så har vi känt träningsverk. Jag har känt i alla fall. För vi står inte i Qiyamullayl. Eller jag står inte, om jag får prata för mig själv. Att det är så härligt att kunna träna och samtidigt stå och lyssna på Koran och få belöning och komma nära Allah subhanahu wa ta'ala med varje sajda som vi gör. I de här 40 sujud minst som vi får göra. Alhamdulillah. Så vi ska vara tacksamma för det. Alhamdulillah, den här sura som vi har lyssnat på idag, sura Nisa. Och sen sura Maida kommer vi gå igenom imorgon. Men sura Nisa, det namnet säger, översättning om vi gör, det är kvinna. Och det här sura handlar om kvinnor. Tänk att islam är en sådan religion. 1400 år tillbaka, Allah subhanahu wa ta'ala gav en hel kapitel som handlade om rättigheter och som gav status till kvinnan i samhället och tydliga riktlinjer. Och det här är en av de suror när muslimerna började växa, att Allah gav tydliga riktlinjer hur man ska hålla. Och den här sura börjar med vad? Väldigt stark budskap. Och folk har taqwa. Och folk av iman, folk av tro, taqwa. Varför? För om vi har taqwa, då kommer vi ge andras rättigheter. Då kommer vi inte bara enbart kräva våra rättigheter. Vi kommer också veta om våra skyldigheter. Och det här är främst till män som vi pratar om. Att Allah subhanahu wa ta'ala vänder till oss och säger, om ni har taqwa, då kommer ni också ha taqwa hemma med familjen. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, khayrukum khiyarukum min ahli. Att de bästa bland er, de som har de bästa karaktär, är de som har karaktär mot familjen. Det vill säga mot sin hustru, mot sin fru hemma. Så det krävs någonting. Och innan islam egentligen, kvinnan fick inte ens del i arv. Här i sura Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala betonar att kvinnan har rätt i arv. Och innan islam, det var en trend att den hemgift som man gav, mahar som vi kallar, det var inte för kvinnan, det var för kvinnans familj. Islam betonade att nej, den här mahar, den här hemgift är för kvinnan och inte för kvinnans familj. Så vilka rättigheter kvinnan har fått efter att islam hänvisade och gav riktlinjer, tydliga riktlinjer. När det gäller hemgift, när det gäller rättigheter inom arv också. Att hon har rätt att arva från, oavsett vem det är ifrån, från hennes relation. Hon har rätt. Förut var det, man exkluderade när man räknade arv. Man räknade in inte syster eller mamma eller fru. Man exkluderade dem. Men islam betonar på att de har rätt. Och inte bara det. Männen i familjen, mannen i familjen, de män i samhället, de har försörjningskrav inom islam. Och det sägs också tydligt, även om kvinnan har mer i sin förmögenhet, ändå kravet ligger på mannen. Både för sin fru och för sina barn också. Så vilken status Allah har gett våra systrar och våra mammor och våra fruar och våra döttrar. Det måste vi själva förstå och erkänna för att vi ska kunna följa det också. Vi ska vara tacksamma för det. Och inte minst, Allah subhanahu wa ta'ala också betonat på att vi ska akta och vara varsam om förmögenhet som tillhör de som är föräldralösa. Att vi inte använder deras förmögenhet. Vi måste vara aktsam, vi måste vara försiktiga. För Allah subhanahu wa ta'ala ser vad vi gör med deras förmögenhet.
föräldralösa barn, yatim, att vi måste vara försiktiga. Och sen vidare, Allah subhanahu wa ta'ala pratar om den här missförstånd och det man säger om Isa alayhi salam, profeten Isa, som tidigare också nämndes i sura Ali Imran. Här nämns också att Isa alayhi salam, Allah förtydligar två saker bland annat om Isa alayhi salam. Det ena är när man säger att man mördade Isa alayhi salam eller man korsfästade honom. Allah säger wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Tydligt. Man har inte lyckats mörda honom. Man har inte korsfästat honom. Varken barrafa Allahu ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala lyfte upp honom levande. Så han är hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det här är en del av vår tro som muslimer. Som troende. Att vi tror på att Jesus fanns innan profeten sallallahu alaihi wasallam. Men han är den enda profet som lyftes upp levande och kommer komma innan domedagen. Från Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen Allah subhanahu wa ta'ala vidare pratar om de människor eller den gruppen som gör pick and choose, om ni förstår. Alltså att de väljer vad de vill följa och de säger att det här är inte för oss. Det är som de säger, ja men vi tror på Allah men vi tror inte på profeten till exempel. Det sägs att islam är komplett och det är det enda Allah kommer vara nöjd med. Allah kommer inte acceptera att vi minskar något från det Allah har gett oss. Allah är väldigt tydlig med de här gränserna. Att man ska inte överskrida gränsen. Och man ska inte testa. Man ska inte säga att jag tar det här och jag lämnar det här. Nej, det handlar om att det här är det som gäller. Och det här ska vi ta från Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen Allah subhanahu wa ta'ala också vidare nämner om den här missförstånd. Och den här tolkning som man har. Att man sätter. Det är viktigt om vi är här inshallah att vi lyssnar. Så att det blir lättare för alla som är här som vill lyssna. Jazakallah khair. Allah belöna oss alla inshallah. Så Allah subhanahu wa ta'ala betonar här också om att den som kallar tillsammans med Allah någon. Till exempel vissa säger att Maria och Jesus är lik Allah subhanahu wa ta'ala. Och de har samma status som Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah förtydligar, Allah är en och Allah är ensam i sin makt, i sin status. Maria alayhi salam har en status som kvinna. Hon är Isa alayhi salams mamma, Imrans dotter. Men hon är bara en människa. Inte mer än så. Isa alayhi salam är en profet som alla andra profeter. Men inte mer än så. Han är en av de stora profeter, men inte mer än så. Man ska inte överskrida. Man ska varken förnedra eller ta ner någon status som Allah gett. Och man ska inte heller höja mer än. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam var väldigt försiktig och sa också och förvarnade också. Jag vill inte att ni gör med mig som Jesus folk gjorde med honom. Att man tog upp honom ända vägen upp till. Och jämförde honom med Allah subhanahu wa ta'ala. Så där ska man också vara försiktig. Och sen, sist men inte minst, Allah subhanahu wa ta'ala nämner om. De 12 profeter egentligen i Koranen. Det är 26 profeter som nämns med namn. De namn som vi får i Koranen är 26 profeter. Men här i en vers och nära varandra Allah nämner om 12 profeter. Och varför Allah nämner just de här 12 profeterna? Att Allah säger som Allah skickade upp en barelse till de här profeterna. Ibrahim och Ismail och Ishaq och Jakob och Yunus och Yusuf och Musa och Harun och Suleiman, Dawud. Allah nämner de här profeterna. En efter en. Varför? För Allah säger som de fick. För att de här är de profeter som judarna och kristna accepterar också. Så Allah säger tydligt som de fick uppenbarelse från mig. Lika så har profeten fått sallallahu alaihi wasallam uppenbarelse. Det vill säga de kommer från samma familj. De kommer med samma budskap. De kommer med samma uppdrag. Man kan inte skilja. Det är viktigt att vi inte skiljer. För att de här 12 profeter som alla respekterar folket innan också. De måste också respektera profeten sallallahu alaihi wasallam. För han ingår i detta uppdrag. Och han är den slutliga. Och det är det där det avslutar. Att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är den slutgiltiga. Och det innebär att den som inte tror på profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Egentligen
nekar också andra profeter. För de kommer samma uppdrag. Att det kommer komma en profet efter oss. Som är den sista profeten. Så de kommer också med Allahs uppdrag. Som Allah subhanahu wa ta'ala ger oss möjlighet att vi kan vidare inshallah fortsätta komma och lyssna inshallah på Koranen och gå igenom Koranens resa inshallah. Det är en resa som vi båda lyssnar när vi står bakom Hafizab och så, sen får en genomgång av det vi har lyssnat. Så det är ett ypperligt tillfälle som Allah har gett oss och ingen annan. Så vi ska vara tacksamma till Allah subhanahu wa ta'ala. Med detta sagt inshallah. Från om imorgon inshallah det blir en ljus och vi avslutar inshallah 27 natten. Så må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera det här från oss och ge oss möjlighet att varenda dag och natt vi kan spendera på ett sådant sätt att vi kommer närmare Allah subhanahu wa ta'ala. För dag och natt det är det som det gäller under Ramadan, att vi kan verkligen utnyttja varenda minut och sekund av den här heliga månaden och den här värdefulla månaden. Subhanallah bihamdi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. جزاك الله خير.